finns ju ramperna till via från bättre ta stolarna. Det är skateföljare som bestämmer för att finns ramperna här man så rygge. Jag vet inte som helt jag för stoppar under taket bara. Vi hittar lampor, ljus och här. Det går vi så rampen där hon är till en mobilrampa. Så vi får fotarna runt olika ställen. Vi tar inte order för det där för att ska öppna det här. Omständigheterna skatefärjan är optimala. Det är som det är också en säsongbaserat. Alltså man kan skata för det mesta sommaren. Då det går över. Annars står det som det borstar att det är sommarferien och så. Så omständigheterna är inte nöktande. Vi vill arbeta på att släppa in så vi kan skata och runt. Ja, skatefärjan är växande. Så det mer börjar skata efter och är en ung som börjar skata. Och det är det här som tilltal som det är att som kommer sig tillsammans med Felix intresse och så. Om man så kommer alltid melda sig till skatefällan. Det är en Facebook-post och det här som fällan opererar. Så till vi har en ny så Först och främst, Löjvi är stort vid röjna livet och längtar ett skritt att det två skritt fram. Funk eller funken i för ska dansa och att det patchar det vi mör.